Ja, då är det broplan som gäller eftersom det efter det myckna regnandet har blivit omöjligt att spela bort på Ängvallen. Men tack vare förtjänstfullt arbete av Robban, Wennberg och några av våra anläggningsgrupper så har de kritat upp broplan här för sjumanna spel. Och det blev match mot Lagga. En match som är välspelad hittills med, från båda lagen. Och här har vi Nathalie som driver upp bollen. Hon tar yta, men det är svårt att hålla den på plan. Får vi markera här. Ja, som ni ser så har det dykt upp väldigt mycket publik också. Dagen till ära. Kanske också vädret till ära. Man vet inte. Det är väl så att hade det ösregnat så hade det kanske varit lite lättare att stanna hemma. Man vet inte. Ja, och vi hoppas att matchen slutar lika väl som humöret på tjejerna är och på ledarna och tränarna och publiken runt omkring. En härlig torsdagkväll på Brovallen. Ja, vi höll på det lite grann och vi tänkte det kanske skulle bli ett mål där på slutändan. Ja, så ser det ut.